Tjena och välkommen till Sacrifice Sanctuary. Tävla mot 11 andra deltagare i en tävling om överlevnad och var den som kliver ut ur Sacrifice Sanctuary. Jajamän, så lyder beskrivningen. Och som ni kan se, vi är level 2. Vi har kört en gång tidigare och tror eller ej, vad svart det var här. Men vi har i alla fall vunnit en gång. Hey, let's go. Nu blir vi till typ dammkorn och åker upp i en spiral. Royalty Challenge börjar om 24 sekunder. Okidoki, då är vi inne här. Beating Bridges, oh my god. Så den som tar sig först till andra sidan blir alltså den som vinner Royalty Challenge. Alltså jag vet inte riktigt om jag vill hoppa snabbt eller inte. Men ja, det är typ svårast i alla fall. Brukar i alla fall vara i mitten här tror jag. Så och vi... Klarar vi oss? Nej, det där vann. Okej, men för er som undrar vad det här var för liksom tävling. De kommer alltså få bestämma vem som kommer åka ner i en källare och liksom slåss för sina liv då. Okej, då är vi här. Då sitter vi alla på stolen och det är hon där som vann alltså. Och andra personen är hon. Okej, man får ju inte riktigt veta liksom vad de har för uppgift att göra, utan det är liksom bara de som vet. Men jag tror väl kanske att de ska hitta någon rätt väg eller något sånt. Det verkar vara det. 3 minuter och 40 sekunder kvar ungefär. Nu börjar hon springa. Okej, det är den som jag bettade på. Kom igen nu, du. Kom igen, jag har bettat med liv på dig. Kanske inte riktigt, men vänta, här har vi gravstenar också. Okej, den där vägen går hon. Och så går hon nu. Hon går den där vägen. Okej, och det verkar vara rätt. Nu gick hon där och nu går hon här och får se. Det verkar vara rätt. Okej, hon verkar liksom kanske veta nu vart man ska gå. Okej, det där var också rätt. Det ser ut som att den där har listat ut i vägen och är på väg rakt mot målet. Ja, den som jag bettade på åkte ut. Wow, jag sitter rakt vart en person står. Det är en stor dinosaurier också. Nästa Royal Challenge på om 14 sekunder. Deforestation. Okej, jag tänkte väl. Jag tror inte den skulle åka rakt vart jag var. För jag hade ju liksom inte någon chans att hinna reagera typ då. Okej, det där. What? Den åker ju snabbare ibland. Alltså det är lite jobbigt för jag har ett träd här. Så jag måste typ hålla kameran så här då. Det ser inte ut att vara så många här, vet du, så är det liksom upp... och vi dog. Okej, men vi gjorde i alla fall inte sämst, men jag menar, alltså vi hade ju inte den bästa platsen kanske, om man säger så. Men nu har vi ju liksom bra utsikt här över hela banan och kan se på här. Men alltså, de hoppar ju bara hela tiden, nu det är ingen challenge i så fall, ifall att det bara är att hoppa, eller? Okej, vi hoppar också, vi har en vinnare. Spyro Gamer 14 är nu den nya House Royalty. Första personen blir hon. Och andra personen blir... Det blir ju mig, va? Nej! Vad hände? Oh my god. Chip shop. Det är ju en jätteskum undvika att bli uppäten. Okej, så bruna sådana saker kommer bli vita alltså. Random. Okej, så då kommer knivar alltså för... Ifall att vi går på de vita sen fyrkanterna, då kommer knivar åka på hennes. Vart kommer det en sån här platta nu? Här har vi en platta. Då går vi på den. Så det är nice. Vi har redan en kniv här. Okej. Där, alltså jag vill bara fokusera allt fokus här nu och inte något på min opponents sida. Där, vi hoppar. Alltså det är ganska lätt hittills om jag inte typ gör några kanske misstag sen då. Okej, det där var jobbigt alltså. Okej, hopp och så går vi här. Det gäller att fortsätta gå på sådana plattor alltså. Nej, nej, på riktigt. Eller vänta, överlevde jag? Let's go, jag tänkte väl, jag trodde jag dog där. Castle Climb. Oh my god, vi ska gå igenom slottet och gå på någon gul platta för att lyckas klara det helt enkelt. Men jag ser även det här, push, klicka play to push dem. Kan vi putta dem i frågan? Då får vi se, klicka play to push dem. Jag tror jag lyckades. Då ska vi väl klara det här. Jag vet inte om man blir uppfattad helt och hållet om man failar. Vi provar att hoppa. Så där gick absolut inte. Nej, och så vann han. Alltså vi lyckades inte ens med ett hopp där då. Okej, där har vinnaren alltså. Och han ska välja två stycken återigen som ska åka ner i källaren och slåss. Eller göra någon challenge eller något sånt. Tävla mot varandra. Och det blir jag, okej. Vem blir nästa person? Men nu, alltså, nu borde de ändå frukta mig. För att jag vann förra, jag menar, ja. Vänta, det är typ spliff eller någonting. Okej, så varje så tile som vi går på kommer då gå sönder. Okej. Men alltså det är väl spliff, vi behöver inte ens läsa det här då. Men vi kan inte hoppa, okej, det kan vara bra att veta. Alltså hur ska vi egentligen göra här då? Ska vi typ försöka se vart han går? Oh my god, alltså hur kunde vi flyga bak så där långt?
vi står på plattformen här än en gång för ett nytt försök. Och den här gången så ska vi vinna. Och ja, har vi ju nu gul som vår färg här då. Hur coolt som helst. Vänta, okej, vi öppnar upp där och... Ja, men se här. Det passar ju. Protect your ball. Okej, det verkar vara första royalty challengen. Okej, så den boll som är sist kvar här, det är den som vinner helt enkelt. Men den här plattformen kommer sjunka. Go. Okej, jag vet inte riktigt hur vi ska göra, vad vi ska ha för taktik. Kan vi typ stå på den kanske? Eller blir det här bra? Jag vet inte. Jag tror inte det är så bra faktiskt. Gå så här. Vi försöker stöta in i andra så att vi liksom har deras som skydd så att inte våran åker ut för långt kanske. Det här är nervöst. Jag vet inte hur många som har åkt ut den. Är det någon? Åh, nu åker någon ut. Det är bra. Bra. Jag tycker vi fortsätter att hålla fokus på våran. Vi kan ju gå för att ta ut deras. Alla att vi känner att vi kan det. Men det är... Okej. Och så tar vi ut den här också. Kom igen. Ja! Let's go, vi vann. Nej, men alltså, har vi några hemligheter? Kan vi öppna upp de här drawersna? Det verkar vi inte kunna. Ingen drawers här också. Men vad är det här för någonting? Alltså, det är typ en rosa himmel också. Det är inte att vara någon typ i en vatten där. Eller så alltså, visst är det vatten. Det verkar väl som det. Okej, så väl två stycken. Vilka ska vi ta? Vi kan ta den där och den där. Varför inte? Se här vem som vinner. Jag vet inte hur... Okej, okay, ja, hon kanske har en bra taktik ändå. Jag hoppas ju att hon vinner för att vi har röstat eller bettat någonting på henne. Jag vet inte riktigt vad egentligen. Typ någon skall var det väl. Okej, hon vann. Hey, let's go. Vänta. Nu hängde jag inte med. Vad ska vi göra? Ska vi typ stoppa någon gas som kommer att komma ut här? Det kanske vi ska göra. Vänta, varför står jag här egentligen? Alltså, något säger mig att det buggade sig från början och att jag... Amna det här. Hon försöker överleva genom att ställa sig längs väggen. Ja, jag tycker synd om den där nu. Hon står jättelångt bort och den är så jättenära. Så hon hade jättenära till den. Vi öppnar upp här. Alltså jag måste ändå säga, jag älskar lobbyn. Den är väldigt cool. Den påminner mig nästan lite grann om så här Squid Game, fast ändå inte. Första personen du väljer blir alltså... Det blir hon, okej. Och den andra personen blir Stormy Nerd Girl. Oh, de fick ju samma som jag bland annat fick förra gamet. Oh, vänta, va? Det blev en snabb vinst. Petrifying Pyramid. Oh, okej, okay, vi ska gå igenom pyramidens obstacles. Go, ett och go. Då får vi se ifall att vi kommer klara. Vi har 4 minuter på oss. Där då. Vi ska väl undvika det här lavan då. Okej, okay, alltså det här är svårt. Vi vill ju klara det snabbt för att vi vill inte söla liksom så att folk hinner före. Där... Nej, vi failade. Kom igen. Nej, och så måste vi hoppa igenom alla de här stensakerna. Sådär. Hey, let's go. Vi klarade det. Och här har vi ett till rum. Kina. För jag kom in här och kollade lite grann. Har du något annat på ditt rum kanske som jag inte har? Du är ju sådär orange tema i alla fall. Okej, vilka ska vi rösta på? Vi kan ta hon och hon kanske. Okej, den här känner jag igen. Man ska liksom ta grodan här och sen föra tillbaka den till span. Men ja, vattnet blir lava eller blir jättevarmt så då blir man ufad och hamnar tillbaka. Båda en groda. Då får vi se vem som lyckas ta den här. Vattnet blir sådär. Alltså, undrar vad som händer med vattnet ifall att det blir lava eller bara varmt eller vad som händer. Det verkar som att hon kommer in och tillbaka med sin groda i alla fall. Och hon klarade det. Okej. Okej, men nu betyder det alltså så här att det är jag emot hon i en sån här basement-utmaning. Så då får vi se helt enkelt vem som klarar sig. Jag hoppas att det blir jag i alla fall. Okej, så vi ska klara typ 3 obbies i skolan alltså. Okej. Hey, let's go mot friheten alltså. Och vår andra vinst också. Men tack så mycket för att ni tittat på dagens video. Glöm inte bara att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt där med det så säger jag hejdå!